illa med det här, men ni är ju helt fantastiska att sjunga snapsvisor. Kan inte man få höra någon sån ikväll? Kanske redan nu? Kan man få en snapsvisa nu? Det var en gång en kung som dog för folkets väl. Det sista ord han sade när näsan upp han lade var jävlar i min själ. Var jävlar i, var jävlar, var jävlar.